Det har blivit dags nämligen för ett brandtal till kåren om arkitektrollen i framtiden. Och det här är alltså ett gemensamt medskick från riksarkitekten Helena Bjarnegård och överintendenten på Arktis, alltså Kieran Long. De har ett viktigt budskap, de har 4 minuter. Varsågoda. Det där med 4 minuter, Kieran. Ja, en hel fyra. Ja. Inte spilla tid. Nu kör vi. En av anledningarna till att vi älskar arkitektur, det är att det är den konstform som på den allra högsta nivån hanterar stora komplexa frågor med en medmänsklighet. Det mänskliga perspektivet står i centrum när vi skapar livsmiljöer för människor som påverkar oss i hela våra liv. And a great building or public space or city from whatever time period always feels so astoundingly unlikely. It's always an achievement against the odds. And more than that, we all know the conditions for great architecture are a result of luck. A temporary alignment in a chaotic world of client and vision, of talent and technique, and of societal conditions and material resources. Det vi ser från vår horisont, det är att i denna tid av enorma samhällsutmaningar och kris så efterfrågas ett kulturellt och kreativt ledarskap där människan sätts i centrum. How are we to make decisions in the context of events like the war in Ukraine, of climate change, of debates around identity, of indigeneity, of racial justice? This degree of complexity seems to increase with every passing week. And of course, many of these events feel like they have much bigger consequences than individual architectural projects. But architecture is practiced within this complexity. It is an art form, not of just of understanding context, but translating it into meaningful cultural expression. A building is not a solution to anything. It is an artistic task, and at every level of detail, its job is to make places tuned to our common histories and to our diverse futures that help us come to terms with sometimes traumatic technical, political, social, or environmental change. There's never been a greater need for this work. Och den kunskap och förmåga som ni har som arkitekter, den efterfrågas nu på alla nivåer i samhället. Titta ut på FN, UN Habitat. Det sitter ett gäng med er kunskap och kompetens att ta fram riktlinjer för bostäder över hela världen. Och det är också de som argumenterar för att mål 11 i Agenda 2030 i själva verket är navet i Agenda 2030. På EU-nivå så samlar Ursula von der Leyen personer med er kompetens runt omkring sig. Tar fram initiativet New European Bauhaus, hållbart, inkluderande, vackert. Man pratar om att New European Bauhaus är själen i Green Deal. Nu kopplas denna till de stora finansiella strömmarna i EU. Miljarder ska ut. På den nationella nivån så jobbar vi många myndigheter, Boverket, Riksantikvarieämbetet, Statens konstråd, Arktis, men också alla myndigheterna i Rådet för hållbara städer med att implementera den nationella policyn gestaltad livsmiljö. Ja, vad gör vi då? Ja, mängder med saker. Men det är inte bara vi, de här liksom innersta myndigheterna. Det är också Vinnova som nu har fattat det här. Involverar personer med er kompetens, tar fram utlysningar om attraktiva livsmiljöer, formas. Agenda, forskningsagenda för hållbart samhällsbyggande. Den nya handlar nu om byggt miljö på ett helt annat sätt än vad den gjorde innan. Tillväxtverket, de styr miljarder i Europeiska regionala utvecklingsfonden mot byggt miljö nu. Det är förslaget som ligger framme. Och tillsammans har vi krokat arm på nationell nivå och med 6 myndigheter, bland annat Umeå som ni hörde förut, om visioner i norr. Och visioner i norr, det är att skapa ett utrymme för kreativitet, samtal och konstnärligt ledarskap. Alla dessa lager och fler till kommunerna, arkitekturpolicies över 50% av kommunerna i Sverige som leder utvecklingen vad det gäller
markanvisningar, planer, byggande, förvaltning, allting. Alla dessa lager påverkar projekten, påverkar skapande och utvecklande av byggt miljö, vare sig man vet det eller inte. Och i alla dessa lager av arbete så är det faktiskt personer med er kunskap och förmåga som har lett, styrt och skrivit innehållet. Räcker det här då? Har vi kommit långt? Vi ser en rörelse. Många pratar om omställningskraft och att samhället håller på att förändras. Har vi kommit ända fram? Nej, det har vi inte. Hållbarhet och kvalitet i våra byggda miljöer behöver höjas. Sometimes it feels like we're, maybe you and I, are locked inside this bureaucratic layer cake. But what we see inside it is that our organized Swedish culture has put too many limits on what architecture is and can be. It's created a narrow view of what you can do. But the days of the clear brief for the well-defined consultant are over. There is no clarity. It's not at all clear to most people where architectural skills are needed and in which layer of this cake their responsibilities can best be used. We think they can be used everywhere. Together with many others, as Helena says, we're trying to create spaces for this creativity at a variety of scales and in a variety of contexts. But we need you too to initiate projects, to write your own briefs, to make unsolicited proposals, to work on behalf of your communities. In short, take a step and test the limits of what architectural practice can be. Ni har kunskapen och förmågan att i en värld av komplexa utmaningar skapa nytt, sätta människan i centrum. Ta ett ledarskap. Ta för er. Vänta inte på en beställning. Kliv ut på arenan. Olika arenor. Känn inga gränser. Världen är er och vi tror på er.